Så är det. Och de är på väg att samlas bakom startbilens vinge med cirka 100 meter kvar till start. Bilen axar, släpper fältet mitt i banan. 5 Coffee UNG öppnar snabbt men ännu snabbare inifrån 2 Love Ain't Easy. Utvändigt om den 3 Uber Sopsi. Hängande ute i tredje spår 8 Julia Kaulitz. Bakom ledaren 1 Overtime och Sofin och så droppade Kim Moberg snyggt ner favoriten 5 Coffee UNG i andra par utvändigt. Bakom den fint igenom från bakspår 10 Hot Pride. Trea på innerspår 9 Special Offer, bakom den 4 Global Revolver. 12 och 7 första 500 leder gör 2 Love Ain't Easy. Har utvändigt om sig 3 Uber Sopsi. I det andra paret 1 Overtime och Sofin 5 Coffee UNG. Sen följer 9 Special Offer 10 Hot Pride. 4 på innerspår 4 Global Revolver. Avslutar det hela gör trion 6 Benji Dana 7 Daddy's First 8 Julia Kaulitz. Så är 10 Hot Pride på gång via tredje spår. Detta samtidigt som ledaren når kilometern, kommer dit på 15,8. Ut på slutrundan, här kommer 10 Hot Pride, landar utvändigt om 2 Love Ain't Easy. Andra paret då 1 Overtime och Sofin 3 Ubergs Opsi. Från kön är nu 7 Darius First på gång, lockar ut 6 Benji Dana. Framför dessa också ut angrepp via tredje spår 5 Coffee UNG. Men där framme 2 Love Ain't Easy, 10 Hot Pride, fast i rygg på ledaren 1 Overtime och Sofin, mellan hästar 3 Uber Sopsi. Biter bra i tredje spår för 5 Coffee UNG. Så är Hot Pride på väg att överta med 450 kvar, galopp för 2 Love Ain't Easy. Mitt i sista sväng 10 Hot Pride, 5 Coffee UNG. Vad händer bakifrån? 6 Benji Dana möjligen, 7 Daddy's First. Men inne för upplopp 10 Hot Pride, 5 Coffee UNG i andra spår. Hot Pride, Coffee UNG. De kommer farande bakifrån också, grepp mitt i banan för 5 Coffee UNG. Coffee UNG 9 kommer här, ännu längre ut 7 Daddy's First. 6 Benji Dana. 6 Benji Dana. Två. 2.57, 3.25, 2.92, tvillingoddset 52,57, 52,57. Ja, det blev Gävle i V86-7 på Bergsåker, Benji Dana. Oskar, vad ger det henne för, eller honom för dagsbetyg? Ja, mycket bra. Det känns ibland som att det blir lite stum fram i ledningen där, är det hårdbana? Ja, banan är väldigt hård så att, jag tror det kostar lite för de som laddar ifrån start. Och, jag fick en väldigt bra resa i rygg på, först i rygg på Daniel, men när han gick fram så var det rygg på Kim och det var ju jättebra. Men jag kände redan värmningen på honom. Jag sa till Rickard, har du verkligen peppat för det här loppet? Eller för, jag har kört han 2 gånger förut men han har aldrig varit så här fin som han var idag, så det var roligt att det gav utdelning. Ja, avgjorde säkert eller? Ja, han är lite seg så jag vill inte bränna mina krut för fort, utan och när Kim gick på bort och långt så gick det väldigt fort där för henne, så jag tog det lite lugnt för att inte bränna mitt krut då och väntade till 200 kvar, och när jag drog tussarna så svarade han otroligt bra alltså. Du har kört in 100 000 ikväll, det lönar sig att catcha lite. Ja, det ser det. Ibland är det enkelt men det är inte riktigt så lätt alla gånger, men jag har kört fina hästar idag och det har gått jättebra, så det är otroligt tacksamt. Grattis! Tack! Och Rickard Lind, välkommen fram här. Ja, jag har för mig att Benji hade en mycket bra form i fjol vinter också. Har jag fel? Ja, det är 2 år sedan faktiskt som han var riktigt på gång och hade lite ett mellanår förra året. Och ibland så får de får på sig mycket pengar och behöver få lite mer rutin och så här. Och nu i år har vi kunnat, eller i år, i höstas så kunde vi dra tussarna för första gången. Och det, ja, ni såg ju själva, det är ju effekt. Hur ser rörelsen ut för dig? Ja, men det ser bra. Vi har storsatsat och köpt en ny gård utanför Heby och lagt mycket pengar och satsar hårt på vår nya träningsrörelse. Och
men det är väl det här året vi ska försöka visa lite grann vad vi går för. Vi säger välkomna åter och stort grattis. Tack så mycket. Och till er som tittar på titeln, välkommen till Travgalan 17 februari.